Ja, vi ska se här, vi får stopp på. Jag tror att det är 975 sträckor. Om jag går ut på område 4, tror du kan svara i den här raken där. Vi passar inte område 4. Anna, tar du den? Ja, det luktar bränt överallt, men det är stopp på den. Och... ja, det är någon ungdom här.